Sist han var her, ble noen rasende for at han fikk feil spørsmål, mens andre ble opprørt for at han var invitert hit over hodet. I dag er han tilbake i sitt første TV-intervju sammen med sin samboer og partikollega. Velkommen tilbake, Jimmie Åkesson, og velkommen, Louise Eriksson. Altså, så vidt jeg forstår nå, så dere bor jo i Sölvesborg, helt sør i Sverige. Dere har inte setts för nå efter valget, eller? Nej, precis inte. Det är nu vi sågs, va? Idag. Idag sågs vi. Men fordi dere har haft så mye alltså med valget att göra bägge två? Ja. Ja, men du följde ju faktiskt med. Det var 2 veckor sedan. Du var med en dag. Ja, det var väldigt hastigt så. Men en dag. Men annars har vi inte setts på en månad. Vad slags kontakt har dere då? Får du någon hilsen eller är det någon? Ja, det har ju blivit mycket sms-kontakt har det blivit och ett och annat hastigt samtal, ibland något på kvällen och så Skype-samtal så med sonen, men det har ju varit späckat schema för båda två. Det har varit mycket barnvakt för min del också. Så ja, utifrån de förutsättningar vi har haft så har vi kommunicerat. Men jag förstod att dere sänder deg låtar. Ja, det var en dag där de skickade en fin låt. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men då blev Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, men det var en Scorpions låt. Jag skickade ju, den heter ju Always Somewhere med Scorpions. Den handlar om att de är på turné och han försöker ringa hem, men det är alltid upptaget och sådär. Och den skickade jag till dig. Och då blev jag väldigt rörd, så det blev några tårar där. För man saknar ju varandra, så är det ju när man inte ses. Du lever ju faktiskt Jimmie Åkessons dröm nu. Du ligger an till att kunna bli kommunalråd i Sölvesborg. Ni har 29%. Och ni är i samtaler med de borgerliga partierna om att få till en koalition eller ett samarbete. Det är ju inte blivit helt sån för dig. Nej, det är inte det. Vad är det dere gör rätt hållt jag säga, eller vad är det som blir varför får dere till det? Ja, det är en liten kommun framför allt, och i en liten kommun så känner ju alla känner inte alla, men alla känner åtminstone till alla. Och man har en granne som är socialdemokrat och någon har en granne som är moderat och en svåger och så här. Och då blir det ganska svårt att upprätthålla den här bilden av våra företrädare som hemska varelser som kommuniceras ut kanske mer i stora kommuner och på riksnivå. Utan alla vet ju att men det är ju den här personen som jag har gått i skolan med eller växt upp med. Och den personen har ju ganska vettiga åsikter. Du har ju fått svara många gånger på vad som lockat dig in i Sverigedemokraterna i sin tid. Du svarar ofta att det är EU-frågan, din EU-motstånd. Vad var det som lockade dig in? För mig var det liksom via familjen. Min mamma gick ju med i Sverigedemokraterna före mig. Och ganska tätt in på där så gick ju jag... Satt du i riksdagen till och med? Min mamma, ja precis. Så att, men jag har alltid haft en väldigt mycket samhällsdiskussioner i familjen. Jag har haft ett genuint samhällsintresse. Alltid haft en dialog om varför fungerar det så, och det där var inte rättvist. Så det där har hela tiden liksom följt med. Mamma har varit kritisk och då har det liksom... Men har det handlat om invandring för dig eller har det handlat om andra ting? Eller vad är det som har varit din huvudgrej? Liksom? Nej, men min mamma var ju från och till, ska man säga, ganska kristen och så. Så hon var ju kristdemokrat länge och sen jag var barn då var hon ju kristdemokrat. Och det har varit väldigt mycket konservativa idéer och moral och etik. Och det är jag uppväxt med, barnens bibel som godnattsaga och så här. Så att för mig så handlar det nog väldigt mycket om vad jag minns. Nu var det ju länge sedan så, men det var inte så det är invandringspolitiken, utan det handlar mer om helheten, konservatismen och sådär. Du nämnde i stedet att du något av din bakgrund med din mamma som var sverigedemokrat. Och detta är ju din svärmor, men du har varit öppen på att ni bråkar eller ni snackar inte samman. Jag är ju inte helt nöjd med hennes insats som riksdagsledamot kan man säga, så att vi har inte pratat på ett tag. Men sedan det? Nej, inte sedan dess har jag har inte sett henne ens, tror jag inte.
Men ni har ju bra kontakt. Jag har inte det. Jag har valt att inte ha det. Jag tycker att hon... Nej, men alltså det blir ju väldigt personligt i någon mening när man gör som hon gjorde. Och det är väl ganska känt så att det drabbar Att hon ju tog mig. ut ett arvode även om hon inte Ja, gör det. men lite så. Jag känner mig utskämd av henne helt enkelt. Och då känner inte jag att jag vill prata med henne så mycket. Men jag har stor respekt för att Louise vill ha kontakt med sin mamma. Det får hon gärna ha. Tycker du det är en svår situation? Det är självklart är det en svår situation när det blir så nära en på familjen och så. Men jag tycker ändå att vi har löst det på ett bra sätt. Och jag har ju legat i hennes mage. Det är svårt att ta bort de här släktbanden och det är ingenting som jag vill heller. Utan min mamma har ju lärt mig väldigt mycket av det jag kan idag. Och sen har jag öppen med mamma om att jag tycker att hon har agerat på fel sätt. Men sen måste man dela på det politiska och familjebanden. Men samtidigt tänker jag, varför jag frågar är också för att du har hela senaste veckan gentatt hur du vill prata med alla, hur man måste prata samman även om man inte är ens, även om man måste liksom sätta sig ner och prata. Ja, men det är ju ofta blir allting mycket bättre. Ska du prata med din sons mormor? Jo, Byn där? förr eller senare kanske. Men någonstans så känner jag väl ändå att det är skillnad. Där jag kan välja bort det och det får inga konsekvenser för någon annan Det än för blir mig. mer personligt. Precis, men däremot så är det ju, när det handlar om ansvar för landet så får det ju konsekvenser för alla människor som bor här. Då bör man nog stå över det där liksom småaktiga. Du, det att plötsligt komma upp i toppolitiken sån som det är och inse att man må leva med Säpo-skydd. Hvordan är det att plötsligt förstå att sån är det från nu? Det var egentligen efter valnatten 2010 som det här blev en del av vårt liv på riktigt. Så kom det några kostymnissar och vi skulle in i den här svarta bilen. Och sen dess så har vi suttit i den där svarta bilen. Och det tog några veckor för mig att smälta det här. Utan jag kände ju första tiden att mitt liv var över. Jag kommer aldrig mer ha en integritet. Jag kommer aldrig mer kunna säga till Jimmy att han har fula byxor och offentligt utan att någon hör det. Eller någonting sånt där. Eller gå ut och ta en promenad. Och prata om privata saker. Men människan är ju ganska fantastisk på det sättet. Att man har en förmåga att värna sig vid de mest bizarra situationer. Och det gjorde jag också. Och idag minns faktiskt inte jag hur det var att leva utan. Nej. Hur är det för er son då? Ja, men han tror ju att alla har Säpo. Han frågar, vad är dina Säpo-vakter? Frågar han sina kompisar och sånt. Vad är din Säpo-bil? Så att det är ju, än så länge är han inte så stor. Men det blir nog ett jobbigt samtal om ett år eller så, kan jag tänka mig. När man ska försöka förklara varför de är där. Så. Det är ju ett gott bild egentligen på hur det har blivit i toppolitiken, men också i Sverige i det hela tatt. Och det är ju inte bara ni som då må ha Säpo-vakter. Alltså, även om man ställer dig någon fel frågor så måste man ha polisskydd i eftertid. Det fick ju jag uppleva förra gången du var här. Och det fick mig att tänka på, har ni bidragit till, och jag säger bidragit till, men har ni bidragit till ett polariserat Sverige? Ett hårdare Sverige? Alltså jag tror att alla har ett ansvar för ett polariserat Sverige. Alla som deltar i liksom det offentliga samtalet någonstans. Sen vi uttrycker ju åsikter som skiljer sig från det här liksom vänsterliberala etablissemanget som egentligen alla de andra partierna ingår i. Och du och andra liksom så här, i det mediala etablissemanget och kultureliten och så här. Det vi säger är ju, i den kontexten så är det ju väldigt kontroversiellt. Och då blir det väldigt polariserat. Du må ju hålla med att ibland är ni rätt extrema också. Nej, det tycker jag inte såklart. Men i en svensk kontext så är vi ju det. Absolut. Jo, men jag tänker så, din gruppledare Mattias Karlsson, han skriver då på Facebook ett långt inlägg om vad som nu vi står för. Då skriver han: våra motståndare har på riktigt, förlåt min svensk, jag vet man ska kunna snacka flytande svenska för att vara svensk i din, men det... Jag tycker du är rätt duktig faktiskt.
Du får slänga mig ut om det... Ja, jag får göra det. Våra motståndare har på riktigt tvingat in oss i en existentiell kamp om vår kulturs och vår nations överlevnad. Det finns bara två val, seger eller död. Ja, det är ju sant. Men det här är ju en tale man håller i krig. Ja, och det är ju ett kulturkrig som pågår i hög grad. Alltså kampen mot det här, vi har liksom haft sen, nu är det 50 år sedan 68-revolutionen. Men i de här 50 åren så har ju hela 68-rörelsen i väldigt hög grad påverkat vårt samhälle i en riktning där nation är någonting fult. Nationell identitet är någonting fult. Jo, men menar du att detta inte är polariserande? Ja, alltså det är ju snarare ett svar på ett polariserat klimat. Så du tycker inte att det bidrar till ökt polarisering? Det jag läste nu? Nej, egentligen inte, tvärtom. Alltså att slåss för nationen och så, det är ju snarare för att hålla ihop det finns samhället. bara två val, seger eller död. Ja, alltså det är ju många som har sagt så. Och det är ju, ja, det är ju sant. En annan som ju på den andra sidan är rätt polariserande kan man säga den här veckan, det är artisten Bono. Jag vet inte om ni fick med det. Alltså U2, vokalisten i U2, fick du med det? Jag såg någon rubrik någonstans, men jag brukar inte klicka på dem. Nej, alltså... Det var en fruktansvärd film, så han så hemsk ut. Ja, vi kan titta lite på den här nu. Ja, det här är ju också polariserande på sitt sätt. Ja, avsevärt mer än det där skulle jag säga. Vad tänkte du då du såg det här? Jag tycker mest han så obehaglig ut faktiskt. Han är väldigt obehaglig, jag vet inte vad han är påverkad av, men någonting är det ju onekligen. Ja, alltså först och främst har han tydligvis fullt det svenska valet, så önskar han att kommentera det på det sättet. Kan det hända att de har läst någon gamla partiprogrammer? Och jag tror inte att Bono har läst gamla partiprogram. Nej, kanske inte Bono. Det tror jag inte. Men att det är gamla spår som ligger i partiet. Ja, men det är klart att det är så. Som skapar problem för er då? Så är det. Alltså, vi är ju också placerade i någon slags politisk fora i en europeisk kontext ihop med partier som jag egentligen inte alls identifierar mig med. Men i den europeiska kontexten så jämförs vi med Le Pens parti och sådär. Men du håller med om att det är en del i partiets historik och en del problematiska situationer i partiet som hvor man har måttet slänga ut folk och som vi har ju snackat mycket om detta förra gången. Jag får alltid prata om någon nazist som var med i vårt parti för 30 år sedan. Och det är helt enkelt dubbla måttstockar. Jag tycker jag är innerligt trött på det. Men ibland så är det också bara formuleringar där har om svenskhet och att det skiljer på bra svensk och dålig svensk och när man inte är svensk nog och att men det där är ju inte heller till sant. exempel att man må känna, som det står i deras principprogram, att man må känna svensk historia som sin egen för att vara bra nog svensk. Inte bra nog svensk, utan alltså det är ju en del i att vara svensk. Det är ju att känna den svenska historien som sin historia. Fast jag såg dig få någon frågor om svensk historia här i valkampen. Det var inte imponerande i mig. Ja, jag vet inte om jag fick några så många. Men nej, jag får ju säga jag failade rätt ordentligt faktiskt i den där i quizet där. Det gjorde jag. Men jag skäms fortfarande. Det var faktiskt P4 hade ett annat quiz. Och då svarade jag fel med 100 år på en fråga om Sölvesborg. Det kändes verkligen. Jag vågade knappt åka hem. Men P4, den låter vara. Du skulle inte nedlägga P4. Nej, inte än. Alltså, utan vi börjar med P3. Ja, det är lite intressant. Alltså, bara den sista månaden så har du också skulle nedlägga P3. Svensk P3 och du skulle bojkotta SVT. Man utgår från att jag menar på ett sätt när jag kanske inte alls gör det. Alltså fast du snackade ju just nu för några minuter sedan också om att det är medias fel och så vidare. Känner du att ett etablerat media i Sverige är fake news? Är det du försöker att säga? I väldigt hög grad, ja. Absolut. I väldigt hög grad är det. Tack för att du kom tillbaka. Tusen tack också, Louise, för att du var här mitt i en kaotisk tid, får man säga, i svensk politik. Tusen tack. Tack. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.